sist, bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Ta på er hela Guds vapenrustning så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Ty vi strider inte mot kött och blod, utan mot furstar och väldigheter och världshärskare här i mörkret, mot ondskans andemakter i himlarna. Ta därför på er hela Guds vapenrustning så att ni kan stå emot på den onda dagen och behålla fältet sedan ni fullgjort allt. Den tiden vi lever i nu är väl kanske en av de starkaste andliga striderna i tiderna, skulle jag kunna tänka mig, eftersom det är nu som Satan kommer att ha sin slutstrid. Han kommer att utbreda sitt rike till fullo och Antikrist kommer att komma och sätta sig på en tron som inte tillhör honom, så kan vi säga. Då är det så att vi ska inte strida mot människor, men vi måste kunna avslöja vilka människor som går Satans ärenden. Vi måste kunna bedöma så vi inte följer falska ledare eller falska profeter. Och en osynlig fiende, det står att vi ska strida. Och vi kan inte strida mot en fiende vi inte har identifierat. För om du strider mot en osynlig fiende så slår du i blindo. Och med det så anser jag att det är fullt legitimt att lyfta upp den talespersonen som arbetar för World Economic Forum som jag nämnde i föregående avsnittet. Nämligen Harari. Och jag kommer att lägga med en del klipp i detta avsnittet. Det kommer endast att vara hans lilla plattform den här gången. Ni ska få höra rakt ifrån honom själv vad han uttalar sig om och hur han beskriver vår framtid. De som nu kommer in i framtiden. Kommer ni ihåg Madonnas sång där på Eurovision? Not everyone is coming to the future, not everyone is gonna last. Inte alla ska med in i framtiden. Nej, och det är deras agenda. Och det kommer du att höra mycket, mycket tydligt från hans egna läppar. Jag har tagit några klipp som är rätt så välbekanta kanske för en del av er nu. Och sen har jag gått igenom 2 möten från Davos i Schweiz, där de brukar ha sina årliga möten tillsammans också med Världshälsoorganisationen. Kan ju vara intressant att veta. Dessa 2 möten är från 2018 och 2020 och jag kommer att lägga en länk till dem här under i beskrivningen av videon. Så vill du titta vad han säger i sin helhet så du får allt i sitt sammanhang, så tycker jag absolut att du ska göra det. Se också till att du hänger med hela vägen, för efter hans uttalanden kommer jag att lägga med 2 små klipp som är reklam från World Economic Forum själva. De har alltså gjort reklam för sin agenda, sina önskemål, och de 2 klippen kommer jag lägga längst bak på slutet. Så se till att du inte missar dem. Dela och sprid till så många du bara kan, för det här handlar om oss som människor. Varenda en av oss, troende, icke-troende. Alla människor inkluderas i deras plan. Och de som inte är vakna för det och står upp emot det kommer att låta sig fällas av det. Och vi måste vara vakna för detta. Jag sa när jag gjorde första Unveil-serien om Klaus Schwab att det var en man man skulle lägga märka till och att man känner ett visst obehag faktiskt när man ser honom. Jag vågar väl säga det faktiskt. Och Yuval Harari är inget undantag från den upplevelsen. Jag har en liten ordlek som jag kommer att lägga upp på skärmen här. Hans namn är väl på hebreiska, antar jag. Och på hebreiska så skriver man väl med konsonanterna. Så vad händer om du tar bort vokalerna i hans namn och endast byter plats på dem? Bedöm själva utifrån vad han säger till er. Han ska få tala i detta avsnittet, som sagt. Jag ska endast nämna 2 punkter innan han får ordet helt enkelt. Och det är utifrån att lyssna. Joel har profeterat att det kommer ett uppvaknande den sista tiden. Att i den sista tiden ska jag utgjuta min ande över allt kött. Vi tror på och hoppas till Gud på en stor väckelse i den sista tiden. David Wilkerson fick ett profetiskt ord också för några år sedan, och jag är inte säker på om det ordet har gått i fullbordan ännu, eller den profetian, där han profeterade om en riot, alltså ett uppror som skulle komma, och han frågade Gud, vad ska vi göra, hur ska vi förbereda oss?
Och Gud gav honom 2 saker, och det är det första som jag har nämnt tidigare i alla avsnitt. Jag hoppas ni förstår det, att det viktigaste vi kan göra är att hålla oss nära Herren Jesus Kristus. Se till att vi har våra namn skrivna i livets bok. Se till att vi har en relation med honom, så att vi inte går förlorade för evigheten. Det är det allra viktigaste. För vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Sen det andra ordet Gud gav honom var att förbereda sig hemma och se till att man hade mat och förnödenheter hemma för 30 dagar. Och det vill jag dela med dig också idag. Att jag upplever att det inte är en tid till att bortse från en sådant budskap. Inte i fruktan på något sätt, inte i panik, inte i ett hysteri. Det är inte vad jag är ute efter. Men Bibeln talar om ett förvaltarskap. Att vi ska vara bra förvaltare av vad vi har fått oss givet. Och att den vise, står de på flera ställen, har vin och säd i sitt hus. Han har mycket olja. Nu kanske inte vi har exakt samma produkter hemma idag. Men vi har kanske ris och pasta och toapapper och så vidare. Och Ordspråksboken 31. Ska vi se, jag kan läsa 2 verser därifrån. Hela detta kapitlet känner ni till, ni som är troende. Det handlar om den goda hustrun helt enkelt. Hur hon förvaltar sitt hem. Och det står det bland annat då i vers 21 att hon fruktar ej för sin familj när vintern kommer. Ty alla i huset är klädda i scharlakans färgad ull. Så står det att hon vakar över ordningen i sitt hem och äter ej sitt bröd i lättja. Återigen, vi kanske inte sitter och gör våra egna kläder idag, men givetvis kan vi dra in det här i vårt sammanhang och se till att vi har vårt hem i ordning. Att vi har förnödenheter, att vi har basvaror hemma. Och predikaren säger också så att vi ska så vår säd på morgonen och inte låta vår hand vila om kvällen, för att vi vet inte vad som lyckas bäst, det första eller det senare eller både och. Och nu är det ju så här att vi lever ju inte bara för oss själva, men du och jag som tillhör Herren, vi är köpta med Jesu blod, priset är betalt, vi tillhör honom, och då tillhör vi i förlängningen också vår nästa. Och vi måste förstå att när det här ordet i Joel går i fullbordan, när det kommer ett uppvaknande, när människor börjar vakna upp på riktigt, vilket vi ber om och hoppas och tror att det kommer, så är det först av allt givetvis sanningen om vem Jesus Kristus är, att han är världens frälsare och att inte genom något annat namn finns en frälsning, bara i Jesu namn. Men också tror jag att människor då kommer att få upp ögonen för att hela världen verkligen ligger i den ondes våld. Och vi vet ju att för varje dag som går nästan nu och varje månad, varje år, så kommer greppet att stramas i och med märket som kommer att komma och så vidare. Och deras agenda gör att vår frihet begränsas mer och mer. Och för den som vaknar senare så tror jag det kan komma en oerhörd fasa för de som inte har förberett sig. De som kanske har använt sina pengar på sommarstugan eller nästa semester, eller som lever på skulder också. Hur kommer det att slå emot en sån människa som vaknar? Man kommer att få nästan andnöd när man inser att vi lever i den sista tiden och jag är inte förberett. Och där kommer du och jag in. De av oss som är vakna. Vi kanske kommer att behöva tänka på att vår nästa också behöver hjälp framöver. Och det här är någonting som är en del av den agendan som pågår nu. Att det man ser av inflationen numera. Som är mycket, mycket planerat och mycket, mycket strategiskt. Att det kommer att bli brist på varor eller att varorna kommer att priserna kommer att skjuta i höjden. Och detta är inte någonting jag tror kommer att hända långt i framtiden, utan det händer redan nu. Om du är medveten om priserna så ser du att allting höjs lite i taget. Inte lite heller. Innan var det 1 krona på en produkt, kanske nu är det 5-6 kronor per produkt som varorna höjs. Detta kommer att fortsätta chockhöjas. Är du vis, har du möjligheter, så se till att du förvaltar ditt pund rätt. Låt mig säga det så får du själv avgöra vad det innebär för din familj och för dina närmaste. En av anledningarna till att man kan se det här är just strömningarna som är i nyheterna som går ut. Jag har sagt det förut och jag säger det igen, att nyheterna är styrda. Det är därför vi ser exakt samma nyheter på varje kanal eller varje tidning. Och om ni lägger märke till det skulle jag vilja be er om. Lägg märke till vilka ord som kommer
Lägg märke till strömningarna helt enkelt. Nu är det mycket tal om att vara klimatsmart. Det är var på IKEA nu. Där stod det en skylt ovanför vattnet att vattnet är en resurs som vi ska vara rädda om. Nu ska vi hjälpas åt att spara på vattnet. Okej? Vi kan se genom alla de meddelanden de skickar till oss genom företag och genom nyheterna vart nästa attack kommer ifrån så att säga. Så var medveten om det. Håll koll på strömningarna. Lägg märke till nyckelorden som dyker upp. Och gör också det nu med Yuval Harari som ska få lov och fortsätta här. Jag lämnar ordet till honom och ber dig att dela till så många du kan. Vakna upp. Väck någon. Och jag vill också bara be att blodets beskydd över oss när vi tittar på de här utsagorna. Bed alltid om blodets beskydd för dig själv. Sätt på dig vapenrustningen och bed om blodets beskydd för dig själv och det dina. Varje dag. Okej. Humans are now hackable animals. You know, the whole idea that humans have, you know, they have this soul or spirit and they have free will and nobody knows what's happening inside me. So whatever I choose, whether in the election or whether in the supermarket, this is my free will, that's over. We have all this still myth of free will, that everything we choose is of our own free will. And this is a myth that served us well for a couple of centuries. But now it's becoming dangerous. Previously, surveillance was mainly above the skin. Now it's going under the skin. Well, I think maybe in a couple of decades when people look back, the thing they will remember from the COVID crisis is this is the moment when everything went digital. And if this was the moment when everything became monitored. That we agreed to be surveyed all the time. Not just in authoritarian regimes, but even in democracies. And maybe most importantly at all, this was the moment when surveillance started going under the skin. When all this story about Jesus rising from the dead and being the Son of God, this is fake news. Wait, that's not true? We need some kind of global loyalty and global identity. We are really acquiring divine powers of creation and destruction. We are really upgrading humans into gods. We are acquiring, for instance, the power to re-engineer life. We can't regulate bioengineering just in one country, because if you don't genetically engineer human babies in Spain, but you do it in China, then very soon even the Spanish will say, hey, we don't want to stay behind. Yeah. And then the big political and economic question of the 21st century will be, what do we need humans for? Or at least, what do we need so many humans for? Do you have an answer in the book? At present, the best guess we have is keep them happy with drugs and computer games. So we need to be kind of very precise how to work with the beast and not try to work against it. Because in the coming generations, we will learn how to engineer bodies and brains and minds. These will be the main products of the economy, of the 21st century economy. Not textiles and vehicles and weapons, but bodies and brains and minds. This will be decided by the people who own the data. Those who control the data control the future not just of humanity, but the future of life itself. But actually, we are gaining the ability to hack human beings. Now, what do you need in order to hack a human being? You need two things. You need a lot of computing power, and you need a lot of data, especially biometric data. Not data about what I buy or where I go, but data about what is happening inside my body and inside my brain. You wouldn't even know that this was happening, but they will know, and this information will be worth billions.
Once we have algorithms that can understand me better than I understand myself, they could predict my desires, manipulate my emotions, and even take decisions on my behalf. By hacking organisms, elites may gain the power to re-engineer the future of life itself. Because once you can hack something, you can usually also engineer it. Science is replacing evolution by natural selection with evolution by intelligent design. Not the intelligent design of some god above the clouds, but our intelligent design and the intelligent design of our clouds, the IBM cloud, the Microsoft cloud. These are the new driving forces of evolution. And my guess is that health will win, hands down. People will give up their privacy in exchange for healthcare, and maybe in many places they won't have a choice. I mean, they won't even get insurance if they are unwilling to give access to what is happening inside their bodies. Right. So now what will happen to politics in your country in 20 years when somebody in San Francisco or in Beijing knows the entire medical and personal history of every politician, every judge, and every journalist in your country, including all their sexual escapades, all their mental weaknesses, and all their corrupt dealings? Will it still be an independent country, or will it become a data colony? When you have enough data, you don't need to send soldiers in order to control a country. Biological knowledge multiplied by computing power, multiplied by data, equals the ability to hack humans. Now, in the past, many tyrants and governments wanted to do it, but nobody understood biology well enough, and nobody had enough computing power and data to hack millions of people. Neither the Gestapo nor the KGB could do it. But soon, at least some corporations and governments will be able to systematically hack all the people. The power to hack human beings can, of course, be used for good purposes, like providing much better healthcare. But if this power falls into the hands of a 21st century Stalin, the result will be the worst totalitarian regime in human history, and we already have a number of applicants for the job of 21st century Stalin. Just imagine North Korea in 20 years, when everybody has to wear a biometric bracelet which constantly monitors your blood pressure, your heart rate, your brain activity, 24 hours a day. You listen to a speech on the radio by the great leader, and they know what you actually feel. You can clap your hands and smile, but if you're angry, they know you'll be in the gulag tomorrow morning. Governments, corporations, and armies are likely to use technology to enhance human skills that they need, like intelligence and discipline, while neglecting other human skills, like compassion, artistic sensitivity, and spirituality. Of course, this is not a prophecy. These are just possibilities. Almost every country will say, hey, we don't want to develop killer robots or to genetically engineer human babies. We are the good guys. But we can't trust our rivals not to do it. So we must do it first. If we allow such an arms race to develop in fields like AI and bioengineering, it doesn't really matter who wins the arms race. The loser will be humanity.